Jag har köpt många av de här bilarna med den invändningen att jag ska ha dem till att elbilskonvertera och då har det blivit legalt hemma. Jag vet inte riktigt hur många bilar man kan köpa och säga att men den här köper jag bara för att konvertera till elbil. Jag tror inte att det går något längre. Hallå. Hej! Hur är läget? Det känns bra. Det är en härlig kall dag i Dalarna. Ja, men det känns att värmen är på gång i alla fall. 8 grader, jag hoppas frysa ihjäl här. Ja, men man får ju klä sig då istället. Ja, Sen går det att vara inomhus också. Visst är det så. Du kör racerbil? Ja, jag vet inte om det anses som en racerbil, men jag kör racing i alla fall. Med den här gamla Austinen från 1961. Jag kör någonting som heter 1000-kuppen då. Det är ju bilar upp till 1000 kubik cylindervolym och fram till 65 års modell då. I klassen så är det ju DKV, NSU, hundkojor, Austin A35, Austin A40, Fiat Abarth, både 850 och Abarth 1000. Det är jätteroligt. Jag har hållit på i 10 år nu. Och före det då körde jag bara hyrkart då. Det började så att jag fick provköra en Marcos på Gotland Ring för 12 år sedan. Då satt vi sen och tog någon pilsner och sa att vi skulle börja tävla med någonting. Och då sa vi, kom väl gemensamt fram till 1000-kuppen då. Att man får mycket racing för relativt lite skattade pengar då. Så jag började leta och det tog väl ett år innan jag fick tag på den här A40 då. Som hade gått i 1000-kuppen redan då. Och varför blev det engelskt då? Ja, jag var faktiskt och tittade på en Saab 2-taktare också då. För det är ju de som kör i klassen då. Men det kickar inte in. Jag har ju kört lite engelskt förut då. Det är både TVR och MG då. Så att det kändes mer rätt med en Austin då. Så det har ju blivit några bilar till då. Några? För tillfället så har jag 8 stycken då. Det är bra att ha. Det är jättebra att ha, för ibland så går det ju sönder. Det är bra att ha delar att ta av. Är det. En original 948 då, BMCA-motorn är uppborrad. Vi får borra 1,2 mm. Den här är borrad till 1,1 mm och till 980 kubik då. Den är aldrig bromsad den här, men jag varvar. Nu varvar jag inte mer än 7,5 då. Jag varvar till 8000 en gång och då vart det så där som den där motorn borta på golvet där. Så här vart det på Falkenberg för 3 år sedan. Hoppsan! Jag låg och tampas med en Saab och varvade lite för mycket då. Jag var över 8000 då. Jag drog ur han fullt på 2an och klämde i kopplingen och skulle sopa i 3an. Då sa det bara så det röck av staken och sen fick man plocka delar från blocket längs banan då. Så. Nu har jag satt i en snällare kamaxel så nu varvar inte han lika mycket nu och drar lite bättre på låga varv istället. Vi får inte byta storlek på ventilerna, men vi får porta topparna då. Så då måste man veta exakt var cylindrarna hamnar då för att kunna ta ur då för att få bättre flöde då. Det är ju inte bara stakar som går utan även vevaxlar går då. Så den här gick på Karlskoga för 7-8 år sedan då. Bilen gick fast veven var av. Och den här satt ju på den cylindern då. Så den var ju upp och nita i toppen då. Det är som en ostkroken här. Ja, precis. Den går inte att använda längre. Sen för övrigt så är det ju trumbromsar, det är odiffad bakaxel, original bakaxel. Men den är ju sänkt och uppstyvad i framfjädring. Och sen får vi sätta på krängningshämmare. Och sen har vi satt i båge i an, fast man egentligen inte behöver det i den här klassen som är upp till 61 års modell då. Det här är faktiskt den första kombibilen. Den heter ju Countryman den här. Men mycket stort bagageutrymme så här. Det är ju lika som det var på Amazon-kombin och så. Men den här kom ju redan 59 den. Den är högerstyrd fast den har varit vänsterstyrd. Den är ombyggd till högerstyrd för att alla svenska barn går i högervarv och man tjänar nog, jag vet inte. Jag tror man tjänar en sekund på varvet på att sitta på rätt sida i bilen. Det visar sig att när jag kör mot vänsterstyrda bilar så har jag en otrolig fördel i högerkurvor. Men i vänsterkurvor går det ju mycket långsammare istället då. Men det får man leva med då. Så det är ganska spartanskt men det räcker till. Det behöver inte vara mer än så här.
brandsläckare, båge och säkerhetsstol då. Ska vi gå och kolla på dina andra bilar då, eller? Ja, det kan vi göra. Det här med engelska bilar, det börjar med tyvärr. Den här använder jag mindre ofta. Jag har nog inte kört den nu på 10 år, tyvärr. Men brorsan har sagt att han ska ta sig an nu, så han har plockat isär och renoverat förgasaren på han och sen jag hoppas att han kan fortsätta, för det ska ju användas då. Det är ju tråkigt när det behöver stå. I och med att det finns bara 248 tillverkare så har de blivit ganska dyra, den här 3000 S, och det här är enda vad jag vet som är original då. Det finns en till i Göteborg, men den har en 2,8 liters motor, eller i alla fall hade från början då, för den var importerad när man fick lov att byta motor i den då. Det här sitter original 3 liter då, fast den här är lite vässad. Det sitter en Holly 390 och portade toppar och grejer. Motorn har faktiskt gått rallycross en gång i tiden. Rallycross? Ja. I en Capri 3000. Och här har du en Austin Healey 3000. Den här bilen kommer från USA på tidigt 70-tal och har gått upp i Orsa. Den är ju bara ett rullande objekt kan man säga. Den har ju sina skavanker lite här och var, men den går jättebra i motor och låda. Så. De som importerar den, istället för att göra om mätarna så satt de i Jaguar-mätare. Så sitter Jaguar, hastighetsmätare och varvräknare och styrstång då. Det här är original, det är blinker som sitter här då. Jag tycker att det får vara så där. Det är en avstämpling från tiden då, men det finns ju sådana som tycker att det ska vara original då, men den är ju inte så fin för övrigt så att den får vara så här då. Och den är mycket trevlig att ut och åka med. Man kan ha den som lövbolås också då, för avgasrörarna går ut på sidan här, så det passar bra på höstarna då. Det fungerar mycket bra. Jag har sett en annan bil som står här inne, en elbil. Ja, den är rolig. Den är väl inte strömlinjeformad om man säger. Jag tycker min Reliant är ful, men den här är ju i klass med den. Den här är extremt ful. Den är så ful så att den är frän. Det är en norsk elbil tillverkad av en dansk i Norge på tidigt 90-tal. Han gjorde en liten annan resa än vad Elon Musk gjorde. Han hette någonting med Knut Evert Wilhelmsen eller sånt. Han hade tillverkade högtryckstvättar, KEV. Blåa högtryckstvättar. Det här skedde på mitten på 80-talet. Sålde företaget och istället för att som Elon Musk satsa på exklusiva bilar så skulle han bygga en bil till folket. Den här kostade då 148 000 och det tror jag man fick en Volvo 740 för då. Och den har ju inte extrema prestanda. Det sitter ju en elmotor på 11 kilowatt. Från början satte 4 stycken blycellsbatterier, 48 volt. Nu sitter det ett antal ackar från en Nissan Leaf istället, så vi har gått upp till 60 volt. Och sen Nissan Leaf-ackarna, det är ju 1, 2, 3, 8 stycken Nissan Leaf-packar då. Så det som är kvar är att koppla ihop dem då. Det jobbar ett par timmar att få det att fungera då. Och så är det inget baksäte i den här? Utan nej, inget baksäte, det är bara lastutrymme här, så sätena sitter upp så här. Jag tror han är besiktad för 2 passagerare. Man kan sitta 3 i bredd här, tänkt då, om man är sams. Det är bara en skiva här då, till bagageutrymmet då. Om man ska beskriva storleken på den är ju mindre än en sån här smart bil. Ja, den är väl i klass med en sån här EU-bil nu då, som ungdomarna kör med. Hjulbasen är väl vad blir det här? Den är kortare än vad den är bred i alla fall. Och sen är det ju ett litet bagageutrymme här fram också då. Här satt ju 2 stycken jättelika batterier och sen satt det 2 stycken under sätet förut då. Nu får det här bli lite bagageutrymme istället bara. Jag ska dra lite ström här. Jag har en kompis som har lovat att hjälpa mig. Från början toppade den 80 och gick kanske en 5-6 mil då. Nu i och med att man har gått upp i strömstyrka och storlek på ackar så då ska man gå lite längre och gå lite fortare också. Då. Och bromsar och hjulupphängning och allting är Fiat och det här är ju, jag tror de här är Fiat också. Det är ju Fiat 127 eller motsvarande då, så att allting går att få tag på. Finns det en riktig sportratt? Ja, men original Kevet. Jag tror att det där satt i någon 127 special eller något sånt här. Det är ju gammal teknik på elmotorn. Den varvar inte mer än 3200 varv. Vilket gör att man får hålla och vara en växellåda. Så det sitter en 4-växlad växellåda och koppling på den här då. Till skillnad från moderna elbilar som har bara en elmotor som varvar ut 25 000 varv då alltså. Det funkar allting och länkaget och lådan. Jag tror att det är Fiat det också då.
Där tanklocket sitter så sitter det en jordad kontakt bara. Och så hur lång är den där då? Sladden? Nej, den är bara så där lång. Så jag tänkte att man skulle ta från en dammsugare som man kunde ha och dra ut. Och sen skulle jag haft tag i ett original tanklock, för det fattas då. Det här är bara ett som jag hade på hyllan då, så, men för det är lite skabbigt. Jag tror det ska vara ett sånt här som är längsgående och vrida så här. Men det är lite roligt i alla fall. Ja, den här köpte jag i höstas utav en kompis. Topplockspackningen var blåst och han hade tröttnat på den. Så jag har tagit av toppen och planslipat toppen och sen slipat in ventilerna. Och sen fick jag igång på den här i veckan. Den går jättefint. Mycket trevlig vagn. Jag ska försöka åka in och besikta den till veckan här nu, är tanken då. Det är en 72ans XC6 4,2. Ja, den är ju mjuk och fin i fjädringen och det är ju en Gran Turismo alltså. Den är gjord för att man ska kunna åka ganska hög medelfart långt alltså. Den är ju ingen racer så då, men den hänger ju väl med i trafiken fast den är från 72 då. Den är ju lite törstig nu då, eller säg att den var väldigt törstig när jag förra ägaren justerade upp förgasarna. Det är 2 tankar som rymmer 54 liter var. Och när jag körde hem den från Stockholm så hade jag tömt en tank när jag kom till Avesta, alltså på en 12-14 mil. Då hade den dragit i sig 54 liter. Då, så. Men jag ska justera förgasarna, men tändningen är riktig nu och förgasarna ska justeras in. Jag måste göra det innan jag ska in och besikta den också. Då. Men man funderar vad man ska ha allting till, men jag vet inte riktigt vad jag ska ha den här till då, men jag kommer på någonting. Den här bilen, den var ner till Småland och köpte. Jaha, jag trodde, var det här en bil också? Ja. Ja. Det var kompisen som sa att du måste ha ett tak i reserv nu när du ska börja köra racing. Om man lägger runt bilen så då var jag ner till Småland och köpte den där. Det var ju så dåligt så att det var bara att skära av taket. Så taket ligger där borta ifall jag skulle lägga A40 på. För det är den enda serie 1 då. Sen är de här andra är serie 2 då. Det skiljer lite grann på dem. Det är bland annat 3 tum längre hjulbas på serie 2. Men annars är det i stort sett identiskt då. Jag har ju köpt på mig alla jag kom över kan man säga. Den här blåa här, den köpte jag uppe i Amsberg. Han frågade hur mycket jag var beredd att ge för hela bilen då. Och då sa jag kan nog ge en 1500-2000 för jag vet att växellådan bara i England kostar 6000 kronor. Och då sa han, nej 2000 det är för mycket, 1500 får han för. Så han. Så det är väl ungefär lika som jag har gett för de här andra också då. Så, men det är värt varenda peng då för när man behöver det då. Det går ju sönder ibland. De här är ju bortom räddning, liksom karosserna. Men faktiskt så, man ser i engelska klubben, det finns inte mer än 200 bilar kvar i England. Som går på gatorna då. Och där reparerar de upp bilar som är sämre än de här som jag tänkte skrota. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men jag har gått med i engelska klubben och visat. De var helt förstummade när de såg att det var någon som hade 8 stycken bilar då. Men det är som sagt var bra att ha. Men det är tänkt att jag ska plocka av alla delar som går att använda från de här 5 då och sen lagra upp det i ladan då. Det är ju så att jag har köpt många av de här bilarna med den invändningen att jag ska ha dem till att elbilskonvertera och då har det blivit legalt hemma. Jag vet inte riktigt hur många bilar man kan köpa och säga att men den här köper jag bara för att konvertera till elbil. Jag tror inte att det går något längre. Ja, här bakom står det en Austin Healey Sprite serie 2 som jag har tänkt att jag skulle göra racerbil utav. Jag har lyckats få tag i en instrumentbräda, en högerstyrd instrumentbräda då. Den ska konverteras till högerstyrning och sen kanske det ska bli en tävlingsbil i GT-klassen då med en 1100 motor då. Du har ju gått all in på engelska bilar ser jag ju. Ja, kanske lite grann. Ärligt talat så vet jag inte riktigt hur det har blivit så, men jag tycker om den engelska stilen överlag alltså. Jag köpte den här i Heby för
några år sedan och bara då tänkte att det skulle bli racerbil. Jag tror att den har varit på bana förut för att det sitter fästen för störtbåge bak igen. Det sitter en vanlig 948 med dubbla SU och så i den nu då och trumbromsar i den här. Det var först när 1100 kom som det var skivbromsar i dem då. Det är ju exakt samma kaross som med MG Midget då, men det skilde bara lite grann med grillen och lite grejer då. Ja, det här är en MGA och den är lite unik då för att det är en MGA Twin Cam. Den här bilen såg jag första gången för 35 år sedan. Då sa jag till ägaren att när du ska sälja då står jag först i kön. För att Twin Cammen är ju lite unikt och det finns inte så många kvar av dem. De tog ut 108 hästar ur en 1600 motor på slutet på 50-talet. De som köpte bilarna då som nya, de utnyttjade ju all effekt. Och den var väl inte färdigutvecklad när man släppte den. Det var mycket motorras och man gjorde den bara 59, 60 och sen halva 61 då. Så totalt så finns det 200 000 MGA tillverkade och bara 1800 MGA Twin Cam då. Och det visste jag då för 35 år sedan, så jag sa då åt honom att när du ska sälja så då står jag först i kön. Förra ägaren köpte den 67 för 1800 kronor. Oj. Motorn hade gått sönder i den och vevaxeln hade gått ner så han renoverade motorn. Bilen hade gått 5500 mil. Och sen från 68 när han var på hjulen då åkte han med sin fru till Skottland på semester och sen har han kört totalt 3000 mil med. Så det har gått 8500 mil nu då. Så det ska väl få lite kärlek. Jag har inte tänkt att jag ska göra någon hel renovering. Det ska bara underhållas då. Jag har plockat lös förgasarna nu och håller på att renovera dem. Och sen ska de väl skruvas tillbaka på då så man kan ut och åka i sommaren. Det här är ju Countryman och det där är Saloon. Den här har ju den luckan då. Och sen den där har bara en sån lucka då. Och de här Countryman, utav de 200 som finns ägna så tror jag bara 20-30 är Countryman. De är väldigt ovanliga. De flesta är saloner då. De heter Farina de här i England. A40 Farina. Då var man rädd när man tog in dem till Sverige att man skulle blanda ihop det med farin, alltså socker. Därför döpte man dem till Futura i Sverige då, när man tog in dem till Sverige. Och lika Danmark och Norge då. Så de heter A40 Futura i skandinaviska länderna och i övriga världen som heter de A40 Farina. Den här köpte jag, eller bägge två köpte jag som förevändning att det skulle bli elbilskonverterad. Nu jag hade väl en baktanke på att kanske göra någon replika från de här bilarna som Pat Moss åkte med på Monte Carlo-rallyt istället då, och sätta i en 1275 och så istället. Men förevändningen har varit i alla fall att göra elbil utav dem. Och den här A35 köpte jag också som förevändning att det skulle bli en elbil då. Jag lovar, jag ska inte säga någonting om elbilen här, om det inte blir av. Ja, vad bra. Jag tror att hon var på ingång här nu så vi ska prata tyst om det. Och där har jag till och med köpt en komplett mattsats då och nytt tak då, så att det ska bli en fin bil då. Men vi får se då, det sista ordet är väl inte sagt då. Det skulle vara roligt att göra och stoppa i en 1275 i den och lite modernare grejer och få lite snurr på den också. Den är en trevlig bil. Jag tror att den här var stående på tidigt 90-tal för att de höll på att laga rost på den och sen hade det börjat brunna i stolen då, så att när jag skulle hämta den så fick jag lov att ta med motorsågen för det var så här grova träd som stod framför porten då. Så det var lite avverkning som skulle göras innan man fick hämta ut den då. Men det var det värt. Jag fick tag på en skylt här. Det fanns tydligen en Austin-firma i Falun som hette Tord Andersson. Och där lyckades jag komma över en sån här emaljerad skylt. Den är tung så in i helvete. I centrala Falun så fanns den här återförsäljaren. Den här var en kompis som var på en loppis och hittade och skickade ett sms och frågade om man var intresserad av honom. Och naturligtvis var jag det. Men du, bubblan som står här bakom, vad är det för någonting? Ja, det är en 1302 som min fru hade när hon var ung. Den var stående sen uppe i Hemavan där hon är ifrån och svärfar hade kört på den när han röjde snö så att den var bucklig båda skärmarna. Sen tror jag att han hade hållit på med motorn så att den satt fast. Vi var uppe och hämtade den förra sommaren
och tog hem den, plockade isär motorn. Det var ett ramlager som satt fast och när vi hade bytt lager och ringar och gjort ordning mot, ja innan vi satt i den så då konstaterade vi att det låg 2 plåtar kvar. Och jag ringde min kompis Johan Lund och han sa att det där är glömplåtarna. Du får lov att plocka isär alltihop. De sitter under stötstängerna. Det var bara att plocka av alla plåtkåpor runt motorn, lyfta av topparna och sen stoppa dit de här plåtarna under. För de gjorde tydligen att hade man inte de där då gick ena cylinderbanken alldeles för kall och den andra vart alldeles för varm. Så de måste sitta där, sa han då. Satte vi dit dem, eller vi dem, det var Lotta som skruvade då. Satte hon dit dem och skruvade ihop motorn och vi lyfte i den och sen startade den och jag stod utanför på tunet här och filmade när hon körde ut den. Och hon var så glad att hon lyckades få ihop och få igång motorn och jag står och filmar och sen hör man Nej. Då skar den igen. Så jag har fått lära mig att förmodligen så att det satt fast det där lagret var att motorn hade slagit sig då. Så att jag skulle ha arborra vevlagerlägena innan jag satte ihop den då. Men det har jag fått lära mig den hårda vägen nu. Så nu står den bara här. Jag har köpt en motor till så att vi ska ta oss an den gemensamt så småningom är det tänkt. Den är lite rolig för att den är högerstyrd. Den har gått som postbil ner i Bärlinge utanför Uppsala. Då, så. Jag sa det, den har ju någonting gemensamt med den andra brittiska bilar. Och... Ja, precis. Det är väl så nära en brittisk bil en folkvagn kan komma. BMC-traktor. BMC Mini Tractor. Harry Ferguson hjälpte till att ta fram den här på tidigt och mitten på 60-talet. Det sitter ju samma motor i den här som i A40 fast den är dieselkonverterad. Så den lämnar 15 hästar. Den här köpte jag upp i Järvsö. Den hade gått på ett ålderdomshem där. De har satt på en vanlig lastare men för att inte skopan ska komma så långt ifrån så då har de kapat av aggregater då. För att den ska orka lyfta skopan. Men den fungerar jättebra. Har den att röja snö med. Jag har inte tagit av kedjorna än på den, men det är väl dags nu kanske. Jag köpte den för att det var en BMC naturligtvis. Man gjorde den här bara i 2 år så att de finns inte så många utav då. Det lär finnas en handfull i Sverige och i England finns det ju naturligtvis då. Den här hytten är inte original, det är någonting som man satt på i Sverige då. Men den är liten och trevlig och gör sin uppgift med bravur. Vilka fantastiska bilar. Ja, roliga bilar. Mina kompisar de kallar för man är BMC-träsket. Jag skulle jättegärna vilja åka förbi på någon tävling i sommar. Om det finns möjlighet. Och så får man se lite grann hur de här bilarna går. Ja, det tycker jag. Får vi säga på återseende då. Jajamän, det får vi göra. Tack ha det bra. Hej. Hej.